Hallå, hallå där ute. Campbelltown Lovers, kan man väl säga. Kan man absolut säga. Och det är ju vi. Mm. Jag tycker egentligen varje gång vi provar Springbank här på Whiskey Tower TV så blir det lite jäv. Ja. Ja, är det någon gång man ska anklaga sig för jäv så är det då. Då är det då. Det är då. Ja, jo, det är sant. För vi älskar ju Springbank. Ja. Jag älskar allt med Springbank. Ja. Jag vet inte vad jag inte gillar med Springbank. Nej. Jag gillar till och med att det är så jävla svårt att få tag i. Ja. Det gör att den blir exklusiv. Det är lite extra att man får dricka den för att den är så svår att få tag i. Och samtidigt så blir det lite att vi ska ju vara otroligt tacksamma att vi bor just i Sverige. Absolut. För vi har ju lite förmån att överhuvudtaget kommer Springbank hit. Ja. Och det ska vi ju faktiskt tacka Symposium för. Symposium, absolut. Att de har bra relationer med dem. Ja, fantastiska relationer. Och de tar hit Dave Allen ibland och ja. På mäster. Ja, det är superhäftigt. Ja. Det... Så, nu har i alla fall kommer årets allokering av 15-åringen och 18-åringen. Mm. Släpptes den första, va? Ja. Mm. Och, ja, ska vi säga... 15-åringen brukar alltid vara 100% sherryfat. Mm. Och det är den i år också. Ja. 46%, 976 kronor på bolaget. Mm. 18-åringen, 46%, den kan ju fladdra lite var den är lagrad på. Mm. Den är liksom en liten kameleont. I år, vad sa jag? 45% bourbon. 45% bourbon, 55% sherry. 55 sherry, ja. Ja. 1499 spänn. Mm. Men titta bara. Ja. Det är klart man älskar Springbank. Det är bara att titta på flärorna. Ja, jag tycker i och för sig att etiketterna är hyggligt ful. Men... Absolut. Mm. Men de är ändå jävligt snygga. Ja. Så, jag menar, vi pratar 46%. Ja, alltid. Ja. Icke kypeterad. Mm. Det är inte färgat. Nej. Det är en whisky som... ofta drar åt olika håll. Mm. Den vill inte vara sammanhållen. Nej. Den skulle inte sälja en droppe i Japan. Nej. Alltså, vad är det här för skit alltså, skulle folk tänka? Men för mig och för dig och för många som är whiskyälskare som ser oss nu och andra som har egna whiskybloggar och allting så är Springbank otroligt nära hjärtat. Ja, det är ju det. Och vad beror det på liksom? Jag tror att det beror på att det är egentligen så nära ursprunget du kan komma. Ja, det är någonting tror, som... Jag tror att det är det. För går man in på Springbank Destilleriet där vi har haft förmånen att vara. Ja. Det finns inte en dator. Nej. Det finns ingenting. Allting görs för hand. Mm. Allting görs i samma hus. Det till och med mältar sitt eget korn. Mm. Vilket jag tror att de är ett av få destillerier som gör idag. Ja, det finns en handfull. En handfull. Men det är inte jättemånga. Många brukar säga Highland Park, men de mältar bara det rökiga kornet. Ja, precis. Ja. Springbank, de tar kornet lokalt. Mm. De ser till att hela stan lever. Ja. Det här var nedlagd för länge stan, hela stan, om inte var det för Springbank. Ja. Alltså, deras engagemang för det lokala är helt fantastiskt. Det är helt otroligt. Alltså, då man går till granndestilleriet och räddar dem från att lägga ner. Ja, ja. Det gjorde man skickar ju personalen. Nu får ni dit och hjälpa dem. Alltså... Det är någonting annat. Och de kokar ju egentligen för lite sprit. Ja, och det handlar inte om oss. Och de hade kunnat koka oerhört mycket mer och tjäna mera pengar. Ja, men det handlar inte om det. Nej, de gör inte det. Det är stolthet. Det här är vårat arv. Liksom. Det är jättehäftigt. Ja, det finns så mycket att säga om detta destilleri. Ja. Så att man blir glad i själen och nästan gråtfärdig när man tänker på hur fantastiskt det är. Om man tänker liksom, i dagens ekonomiska samhälle som vi lever i. Ja. Där allting egentligen handlar om att tjäna pengar. Ja. Så gör ju Springbank exakta motsatsen. Ja. De kokar exakt så mycket de behöver för att överleva. Och sen sätter de stopp. Ja. Alltså, då vi var där. Ja. Det var ingen produktion. Nej, det var ingenting. Den veckan är vi ledig. Liksom, ja. Vi gör ingenting. Ja, men ni måste ju ut med spriten. Nej. Varför det? Ja. Ja, det är helt galet alltså. Ja, det är helt galet.
Men det är lite kul med Springman, för det fanns en liten del på produktionen när vi var där. Mm. Och det var att mältningen var igång och de gick och vände. Och då hade de byggt om en gammal gräsklippare. Ja. Så att den bara vände allting. De hade byggt om en gammal gräsklippare som jobbade där. Och den gräsklipparen, den var inte från det här året. Nej, med lång kabel. Så. Ja. Nej, det var helt galet. Ja, komiskt. Ja, alltså du har hällt upp redan nu. Ja. Här sitter jag och drömmer mig bort i Capletown. Ja, och... Ja, vad ska man säga om Springbank? Lycka till att få tag på en flaska. Det brukar ta slut ganska fort. Ja, det... Jag tror det är slut redan. Det är mycket möjligt. Mm. Men, vi börjar med 15-åringen. En till sak som man måste säga med Springbank som faktiskt är... De skiljer sig från alla andra decilier. Mm. Om du köper en Springbank 15 eller en Springbank 18 så kommer den att smaka olika från år till år. För de har ju ingen liksom så här konsistens i liksom smakprofiler och sådär. Nej. Det är inte som en Highland Park 12 som liksom alltid ska smaka likadant. Här drar det åt ena och andra hållet liksom. Men det är för att de jobbar i batcher. Ja. Alltså årsbatch. Ja. Nu har vi gjort klart för år. Nu har vi gjort det vi skulle. Nu lägger vi ner produktionen till nästa år. Och så kör vi upp igång igen. Alltså det är skithäftigt. Och det går ju mot alla andra destillerier. Ja, det finns inte någon som är närheten. Nej. Mm. Men här har vi ju mycket, mycket, mycket sherry. Mm, det är så härligt. Och rökigt och skitigt och motorolja och det... Svavel. Svavel finns där. Allt som... Tändsticksplån. Ja, det är ju svavel. Ja, men själva plånet också. Som, du har svavel, men du har även den första gnistan. Ja. Svavel brukar ju anses... i sherry-sammanhang som en defekt. Men här tycker jag det är charmigt. Ja. Och så har de en helt egen rökighet. Framförallt smaken. Det är alltså en springbank-rök. Mm. Ton. Jag vet inte riktigt hur de får till den, för det är inget annat destilleri som är i närheten. Nej, inte ens i närheten. Och lite samma sak med Highland Park också. De har också en egen stil. Helt egen rökighet. De är ingen som är i närheten av men där, på Highland Park har du ju Orkney-torven som är helt annorlunda. Här vet jag inte hur de får till det. För det är ju fastlandstorv de tar. Ja, det är klart det. Ja, det är, de är fastlandet. Ja. Men, nej, jag vet inte. Jag vet inte hur de lyckas. Nej. För det är ju inte den här feta Islay-röken. Nej. Utan, och det är inte den torra fastlandsröken. Det är någonstans mitt emellan. Ja. En rökighet som är så otroligt perfekt för en oljegrop. Liksom. Ja. Där dieselmotorer står och puttrar. Och det här samspelet blir fascinerande. För då är liksom, åker du till Orkney då är det ljunghonungsrök. Det är liksom så här ljungrök. Islay då är det mer medicinalt. Åker du fastlands till Anok eller Belvinne så här, då är det mer så här krutmineraliskt. Men här vet jag inte hur jag ska förklara det. Nej, det är en springbank. Ja, det är en springbankrök. Ja, punkt. Jag tror att det är punkt på den. Ja. Den är ju... 15-åringen är ju ljuvlig. I år alltså, också. Ja, den är så galet bra. Men den här 15-åringen den är ju alltid sherrytung. För det är alltid 100% sherryfat. Men den går ihop. Ja. Det är ju inte... Det är ju ingen bomb. Jo, alltså på sätt och vis är det ju en sherrybomb. Men den är en sherrybomb med helt andra karaktärer också. Ja. För sherrybomber överlag, då brukar det bara vara extrema sherrytoner. Men här finns det ju massa annat också. Mm, det håller jag med. Du har ju röken, du har ju motoroljen, du har ju skiten, du har ju... Ja. Alla de där otrevliga tonerna. Ja, de finns ju där. Ja. Yes. Ja, det är komiskt. Ja, nu går vi till 18. Ja. Ja. Nu fanns det liksom en mer distinkt ekpunch. Och det är lite konstigt, för det är ju bara 3 år mer. Som är jävla bra.
För jag tycker att här fanns det ingen riktig elkick. Nej, det gjorde det inte. Det gjorde det inte. Det där har jag lurat många gånger, att mellan 15 och 18 är ganska stort steg. Ja. Av någon anledning. Ja, så. Jag vet inte vad det är. Nej. Åh, vad gott. Ja, det är... Egentligen skulle vi hädan efter, när vi filmar Spelmärka-avsnitt, så skulle vi bara sitta här tyst och njuta. Så. Mm. Ja, den är jag med på. det är så himmelskt bra. Och... Det är absolut inte en vacker svan. Nej, nej. Det är den fulaste av de fula, tror jag. Ja, det är en skabbig räv, liksom. Ja. En riktig fox. Alltså, fast han har en enorm karisma och en enorm karaktär. Och ett mod. Ja. Och står för sin skitiga och sin naggade päls. Ja, det bara gör med stolthet. Va? Ja. Så, och det är det jag bara älskar med, tror jag. Som du Springbank säger. Är lite som en uteliggare som går in på Café Opera och äter. Ja. Och gör det med stolt med och rak rygg. Och rak rygg. Här är jag. Ge mig er bästa bo. Så att, är ni ute efter skönhet? Är man ute efter att dricka en himmelsk whisky? Men är du ute för att verkligen känna den äkta äktheten och kärleken? Ingenting är konstgjort. Allt är... Det är in till ben och märg. Ja. Sanning, kärlek. Ja. Och en helt fantastisk whisky. Och jag skulle vilja säga så här också. Om det är någon som tittar här som tänker bara, fan, whisky, jag har ju provat ett par stycken och det är kul att lära sig lite mer. Här ska ni gå efter ett tag. Eller så är det dit man ska gå på en gång. Jag vet fast inte. Många blir lite avskräckt. Många som jag har liksom bjudit på en Springbank, här ska du få smaka, det här tycker jag är skitgott. Ja. Vad är det här? Ja, jag vet. Och den där jag fällar åt i morgon också. Så här, någon så här, vad är det bäst? Vad tycker du är bäst? Att du ska få smaka. Och så är det en sån här kväll där allting stämmer. Och så häller man upp den. Vad säger du? Och sen bara så här, ser man bara mina bara. Så här, nej, det gick inte heller. Nej, den fällan tror jag alla Springbanks älskare har gått någon gång. Säkert. Och då förstår man inte, vad menar du? Det här är ju helt underbart. Ja. Ja. Det är kärlek. Ja, det är det. Jag kan inte säga något. Ja, när vi pratar över 12 minuter om det här, så vet vi lägger ner och säger som vanligt, vi älskar Springbank. That's it. Till nästa gång. Slantje.